Hallå kingen. Jag har en känsla. Contenders. Jag har en känsla, min vän. Som att jag aldrig haft fel förut. Inga jättetjocka vad jag kan se. Får väl se vad världen vill ge oss idag. Är det meningen så är det. Börja med bara base-kort. Där har vi en träff på Claude Giroux. Heart Contenders. Base. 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 Gott att bli av med de skitpaketen först. Base. Somna inte nu, Elias. Det blir bättre, jag lovar dig. Typ nu. What the fuck? Typ nu, ja. Nice. Arcobello, Pitlick, Victor Fast. Och nice. Niklas Jensen, Jordan Schröder och Frank Corrado. 6 autos igen. Grattis. Helt okej så att säga. Här har vi en gold på Brian Gibbons. Numrerade till 100 är de. Det verkar som vi har en decoy. Jajamän. Justin Schultz, Norris Contenders. Vi borde börja samla på hela Oilers alltså, för vi träffar ju fan Oilers jämt, du och jag. Saknas bara Mr. Wayne. Base. Base. Sluta ge oss massa base-kort. För fan. Vad är base igen? Här har vi någonting. Oh, nice. Brock Nelson. Islanders Contenders Rookie Auto. Han är bra. Oj, här var ett tjockt paket. Och det här är nog ingen decoy alltså. Nej, det är ingen decoy. Det är något jätteroligt. Oj, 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 oj. Oh, nice. Matthew Carl. Patch Auto. Nice. 24 av 25, det måste vara någon. Ja, vi får kika noggrannare på den mannen.
Det där är ju faktiskt ett kort som jag vill ha. Jag vet inte om du har träffat något som jag vill ha någon gång. Kolla här. Oilers, Luke Gastich. Rookie nummer 600. Och base. Och vad är det som händer? En redemption. Och Panini löser ju faktiskt de här. Oh, nice! Det här är riktigt bra. Rookie ticket, signatures, variation. Valeri Niiiiiiice. Fan, där måste jag kolla upp. Nu ska vi se här. Variation, vad betyder det då? Rookie ticket. Sepia. Green jersey. Vad fan kan det vara för någon då? Underligt, vad betyder variation då? Jag ska bara söka rätt snabbt på eBay. Finns inte en enda. Frågan är om det är detta som... Jag vet att Niiiiiiice signade ju ingenting i början. Så då får du ett utbyte med samma Beckett-värde. Men du får skicka in den och prova. Grattis i alla fall. Det här är en jävligt bra box hittills. Måste jag säga. Där har vi bara base. Här kommer någonting. Det är Paul Stastny. Selkie Contenders. 499X. Och sista paketet. Ge dig min vän. Vadå? Är det base? Ja. Boo. Bara base. Fortfarande. Enligt mig i alla fall. Smaken är som baken. Men det där var en jävligt häftig box för de pengarna. Giv oss på stickwork. Kom igen nu. Jag ska knacka lite här. Vem där? Wayne the Gretzky. Okej. Okej mannen. Nu kör vi. Dave Andrechuk. Game used stick. Jag har en känsla att du kommer ge den där autopatchen till mig nu. Sen har vi en tape, stick och blade på Phil Esposito. Och vad står det? Är han Brent Gretzky eller? Blam! Nu snackar vi. Stickwork. 2 bitar. Jag vet inte vad det står. Career Assist Leaders. Hockey History på Wayne Gretzky. Blir inte för glad mannen. Jävla fett. Fett. Nu blir jag glad för din skull mannen. Jag vet inte om man kan få autos i de här.
Jag hoppas du blir glad i alla fall. Sen har du mer. Vad ska vi knacka på nu då? Vem ska vi knacka efter? Hoppa. Finns han? Ja, vi knackar på Gordie Howe. Jävlar. Vi börjar med stick rack på Peter och Paul Stastny. Och den här var ju för jävla snygg. Goalie stick. Felix Potvin. Jävligt snygg alltså. Oh nice. Mario Lemieux. Funkade bara en gång att knacka efter någon. Men jävlar, grattis mannen. Äntligen en Gretzky. Boom!